var självuppflöjt alltså. Jag har fått bli bättre Emma. Sluta Malin! Sluta Malin! Jag klarar inte det här. Men skärp dig! Hur känns det? Det känns helt packat. Men kan du sitta still då? Det känns som att någon sitter och trycker ner min tunga. Så. Skitbra. Sluta! Det är inte kul. Men Malin! Var seriös nu då. Okej, I love it. Sex laxar i en laxask. Titta här bara Pablo Flöjta flam. Så seriös jag.